och välkomna till Mike Studios. Idag så är jag här med A.C.T. Jag heter Saga. Skulle ni vilja presentera er och säga vad ni gör i bandet? Ja. Jag heter Herman Saming och sjunger. Ola Andersson, gitarr och sång. Jerry Salén, keyboard och sång. Thomas Erlansson, percussion och lite multimusiker och sådär. Vi saknar två personer. Ja, jag tror mig som basist också. Ja, de kunde inte komma. Nej, de håller på rådande. Står A.C.T. för någonting eller är det the A.C.T. typ? Är det lite mer så? Ja, det står för någonting, men vi kan inte säga det, för det är hemligt. Okay. Hur startade du senast band? Ja, men jag tror vi startade någon gång i gymnasiet. Det är en jättelång historia, men jag träffade Thomas Erlansson i gymnasiet och vi hade en kompis där från Svedala som också gillade den här typen av musik. Och de gick på musikgymnasiet på Eleneholm. Och där gick Herman också, han var jättehåll. Ja, så men det var faktiskt vår första sångare som började råda i det här. Han tyckte, ska vi inte starta ett band? Och så kände han Jerry. Och så var egentligen han som fixade ihop allihopa. Så han fixade ihop mig, Thomas. Och sen så stack vi och tittade på ett gig med Jerry. Vi tyckte Jerry var bra. Vi sa till han efter giget, vill du spela med oss? Han var lite skeptisk, men vi kan väl ses på ett rep typ. Och så sågs vi på ett rep och så lät det fantastiskt bra direkt. Och vi tyckte, fan, vi borde lira ihop. Och på den vägen är det. Sen har vi bara fortsatt. Och sen bytte vi sångare. Han som fixade alltihopa, drog ihop hela bandet. Han fick tyvärr gå. Och så kom Herman in på sång. Och sen kom Peter in på bas. Och slutligen Leon på trummor. Sen har vi har varit det bandet sen 2001 eller någonting sånt. Sammansättning. Hur kom ni sen ut med musik efter det? Ja, vi fick ju... vi gjorde ju en demo. Var det va? Mm. Och sen så började vi ju skicka. Och så fick vi tag på en... Eller jag kände en kille som heter Janne Stark. Och han kände lite folk så här. Så att han skickade runt grejerna till dem som han kände. Och vi betalade dem lite pengar. Och sen så fick han napp på ett AOR-bolag, va? Som heter MTM. I Tyskland. Och de ville släppa vår första platta. Och det var vi ju helt överlyckliga för. Hur hittade ni ert sound? Alltså vi hittade det väldigt snabbt. Alltså det var i princip första repet, tror jag. Alltså vi hittade varandra väldigt, väldigt snabbt. Jag kommer inte ihåg vilken låt det var vi gjorde där. Var det Utopia, en låt som heter Utopia som aldrig tog slut. Det var en låt som var i 22 minuter eller sånt där. Så att vi tog del för del per repa. Vi repade in 5 minuter in i låten. Och de andra visste inte, jag hade skrivit låten. De andra visste inte riktigt vad som skulle hända sen. Men jag hade ju skrivit låten så att säga. Så att till nästa rep, ja nu fortsätter den så här. Okej. Och så slutade den på 22 eller 23 minuter. Det var vår liksom... Vi banda där så att säga. Utan lunchpaus. Många idag spelar det de tror andra vill höra istället för att spela det de tycker om. Väldigt många unga i alla fall. Vad är ert bästa tips till dem? Ett konkret exempel är vi försökte låta som någon annan ett tag. Och det låste sig fullständigt för oss. Och då beslutade vi att vi skulle tillbaka till att göra det. Vi absolut bara vi själva vill göra det vi tycker är bra. Och det har vi fortsatt göra sedan dess. Det var så vi började. Vi gjorde ett litet uppehåll där vi försökte låta som någonting annat. Det gick åt skogen. Så mitt tips är bara kör på det ni älskar och det ni tycker är bra. Så strunta i vad folk tycker. Folk kommer att älska det om ni är ärliga och älskar det själva. Framförallt också om man ska göra en sån här grej och liksom ut och spela med det och man breakar på det. Då bör man fan gilla det man gör för att då spelar man väldigt mycket. Så ifall man liksom försöker vara någonting man inte är så kommer man till tröttna på det väldigt snabbt. Så oavsett genre så bara gör det du gillar liksom. För att i slutändan så handlar det ändå om liksom en själv. Man gör det främst för sin egen skull och kommer det andra som diggar det också. Så är det ju kanon liksom. Men man hade inte fortsatt i 30 år om alla de som är här liksom, om de inte hade gillat.
Man ska inte vara rädd för att det inte ligger i tiden, för tiden kommer ibland i kapp och då är man redo liksom. Och gammal. Ja, men det ja, det är det. Man kan köra hålla på länge som helst med musik, så att ni grundades 1994, va? Ja, fast inte som akt, utan det var som Fairyland. Det är som Ola berättade, började med den första sången. 95 egentligen. 95 bildades akt. Så sen 95 till nu, vad är den största skillnaden ni ser i musikbranschen? Och det är ju jättemycket. Alltså bara hela det här med inspelningstekniken är ju... Vi kunde ju inte nu kan vi ju spela in plattorna själv. Liksom. Så alla har studios hemma. Det är väl den stora grejen, att man skulle boka studios och hela den biten. Och sen så har vi ju... Vi har ju fått köpa ut oss från vårt skivbolag som vi låg på innan, för att vi ville vara självständiga och släppa allt, äga vår egen musik. Och det gjorde vi för några år sedan. Vad var frågan? Vad är skillnaden? Ja, men det är att man kan, att man kan promota också sig själv nu. Man behöver egentligen inget skivbolag på samma sätt som man behövde förr. För att vi har YouTube och vi har Facebook, alla sociala forum och Spotify där man kan lägga upp sin musik på och sen sprida det och gilla och dela och dela och gilla och gilla och dela. Alltså det tror jag är det stora, att man kan göra det mesta själv. Skulle ni säga att det har påverkat er positivt eller negativt? Definitivt positivt tycker jag. Alltså man hade ingen kontroll för 20 år sedan när vi liksom, eller 99, 2000 när vi släppte vår första platta. Bolaget gjorde all marknadsföring. Vi hade i princip kunde vi inte nå ut till vår publik som vi vill idag. Är det bara att ta upp mobilen och säga någonting så är liksom direktkontakt med publiken. Så det, ja. Vad var frågan? Frågan var om det var en positiv eller negativ påverkning på ert band. För oss är det positivt, för nu kan vi släppa plattor hur vi vill, när vi vill, och vi kan nå ut till exakt samma publik som vi gjorde innan, fast och ännu större publik. Vi äger vårt eget material helt enkelt. Ja. För att avrunda så skulle jag vilja att ni kollar in i kameran och ger ett bästa tips till ungdomar idag som vill komma ut i musikbranschen, och så kan ni få micken också så ni kan lite så här. Är någon som har något riktigt bra tips? Mauri själva. Nej, vad ska jag säga då? Nej, säg vad du känner. Nej, hur ska de nå ut? Allihopa. Nej, men ska vi prata i unisont? Det går inte. Det är lite svårt. Vi har inte repat på det. Nej, just det. Jag börjar då. Jag skulle vilja säga så här. Det som min kära broder här på vänster sida, Thomas, sa. Att var jag själva, faktiskt. Håll er till det ni själva tycker om. Och stå på er. Och det ni tror på. För att det finns faktiskt publik för all musik där ute. Allting. Så bara fortsätt. Bara ge hjärnet. Och sen måste ni vara väldigt aktiva på sociala forum som jag sa tidigare. Faktiskt. Vem vill säga något? Nej, det är bra. Nej, jag förstod inte vad du sa. Nej, inte jag heller. Jag pratar tyska. Baklänges. Tack så jättemycket. Tack, tack så mycket.